Hej! Det vi ska göra nu det är att se lite på ett visst standardfel. Standardfelet för ett medelvärde. Så om man googlar på det här så kan man se hur man räknar ut ett sådant här standardfel. Så man får det här standardfelet genom att ta standardavvikelsen i samplet genom kvadratroten ur antal observationer. Så låt oss fundera lite på vad det här betyder. Okej, så kom ihåg här för det första att standardfelet för ett medelvärde det mäter hur mycket stickprovsmedelvärde varierar från ett sampel till ett annat om vi gör upprepade dragningar men alltid samma sampelstorlek. Och den här variationen den mäts då som en standardavvikelse. Okej. Så vi får alltså ett standardfel för ett medelvärde genom att ta standardavvikelsen i samplet genom kvadratroten ur antal observationer. Så vad det här betyder är till exempel att ju större sampel, desto lägre standardfel. Okej, så ju större n vi har här, desto lägre blir den här kvoten, alltså desto lägre blir standardfelen. Eller med andra ord, ju större sampel, desto mindre kommer medelvärdet att kasta från ett sampel till ett annat. Sen ser vi också att standardfelen det ökar ju större standardavvikelsen är i samplen. Så det här betyder till exempel att låt oss säga att vi vill uppskatta hur mycket lokförare i Finland tjänar i genomsnitt. Och sen kan vi jämföra det med en annan fråga. Säg att vi vill uppskatta hur mycket finländare i genomsnitt tjänar. Okej, så om vi vill uppskatta det här medelvärdet och vi drar ett sampel bland lokförare, då kommer vi antagligen att få ett lägre standardfel, en bättre uppskattning, än om vi vill uppskatta det här medelvärdet. För variationen i löner bland lokförare, den kommer antagligen att vara lägre än variationen i löner bland folk överlag. Nåja, man kan också tycka här att det finns någonting som saknas i den här formeln. Och det är populationens storlek. Var någonstans sätter vi in populationens storlek i den här formeln? För populationens storlek, den måste väl också spela roll? För låt oss säga att jag samplar 100 personer. Och anta att jag drar de här personerna från en population som består av 100 personer. Okej, så då har jag ju populationsdata. Jag har data för alla individer i populationen. Och hur stort ska standardfelet i så fall bli? Jo, 0. För om jag drar ett nytt sampel, återigen 100 personer från den här populationen, ja, i så fall får jag ju exakt samma sampel. Jag får exakt samma medelvärde på nytt. Så att medelvärde, det skulle med andra ord inte alls variera från ett sampel till ett annat om samplet består av hela populationen. Alltså ska standardfelet bli 0. Men det blir det inte om vi använder den här formeln. För ingenstans här så matar vi in populationens storlek. Och hur kan det här komma sig? Hur är det möjligt att populationens storlek inte alls påverkar standardfelet? Jo, det här beror på att när du använder en sån här standardformel för att beräkna ut ett standardfel. Ja, då antar du så att säga att du har en oändligt stor population. Så den här formeln, den bygger alltså på att du har en oändligt stor population. Och det är just den här formeln som också ett statistiskt dataprogram kommer att använda om du ber om att få fram ett standardfel för ett medelvärde. Eller det här är i alla fall default-funktionen. Nåja,
I praktiken så har det heller ingen betydelse om du har de facto en oändligt stor population eller om du har ett litet sampel i förhållande till en ändlig population. Så om jag drar ett sampel som består av 100 personer från en population som består av, säg, 100 000 observationer. Ja, då skulle den lika bra ha kunnat vara en oändligt stor population. För samplet är så pass litet i förhållande till populationen, så det har ingen praktisk betydelse. Så vi kan också säga att när man använder den här formeln, så då får man anta att man antingen har en oändligt stor population eller ett litet sampel i förhållande till en ändlig population. Och någon av de här två brukar nästan alltid vara sann. Men som sagt, har man inte om man har en ändlig population och om samplet är ganska stort i förhållande till populationen, säg större än 5% av populationen. Ja, i så fall så måste man korrigera för det här när man räknar ut standardfelet. Men jag tror inte att vi ska se på det desto närmare nu. Tack och hej!